kommer tillbaks ifrån lunchen så ligger en blomma med kort på mitt bord. Runt den så har mina arbetskamrater formerat en nyfiken hord. Det är inget särskilt, sa jag, ni förstår. De är från min mamma, för jag fyller år. De sa, om du fyller år bjuder vi på öl ikväll. Det här var igår. Allt det här hände igår. Allt det här hände igår. Så motvilligt följde jag med till en irländsk pub för en enda gångs skull. Jag uppskattar vanligtvis inte något uteliv, brukar aldrig bli full. Det artar sig ändå till en trevlig kväll med Eriksson, Robban och Nils och Estelle. Och Elin som sa, tänk att jag varit rädd för dig, du som är så himla snäll. Som är så himla snäll. Jag som är så himla snäll. Vi skrattade och drack och satt axel mot axel och skrek över hårdrock och larm. Sen trasslade jag in mig i en lång harang om problemen jag haft med min tarm. Sen drog jag ett skämt ingen skrattade åt. Sen greps jag av rörelse och sa, förlåt, men ni är de finaste vänner som jag någonsin haft. Därefter brast jag i gråt. Därefter brast jag i gråt. Därefter brast jag i gråt. Sen måste jag somnat för mitt nästa minne är vakten som ber oss att dra. De stängde visst ett, vi blev stående utanför tills Eriksson sa, det är klubb på Velo, vad tror ni om det? De har flera dansgolv och öppet till tre. De ringde en taxi för att skicka hem mig, men jag skulle prompt följa med. Ja, jag skulle prompt följa med. Jag skulle prompt följa med. Väl inne på stället så satte jag kursen mot halsgolvets fräna mystik. Det var typ första gången jag dansat bland andra sen jag gick på spädbarnsrytmik. Mitt gäng övergav mig i jakt på en bar och dansgolvet stängde, men jag stannade kvar. Där stod jag och gjorde den funkiga kycklingen, glad som det offer jag var. Fyllan är inget försvar. Fyllan är inget försvar. Nu börjar vi närma oss sista etappen och här är min bild något vag. Jag minns att jag frågar, kan inte vi hångla, det är faktiskt min födelsedag. Jag minns att jag sa så, men inte till vem. Det kan ha varit i en och det kan ha varit i fem.
Jag minns att jag tog en kollega på rumpan, men inte hur jag tog mig hem. Jag minns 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 inte hur jag tog mig hem. Hej och välkomna till den här föreställningen. Hata mig. En musikföreställning om skuld, skam och ångest. Det där är jag. Jag tänker att det är lika bra att jag är ärlig med det. Det är bara skuld, skuld, skam, skam, självförakt, hat, ångest och sen är det slut. Så jättekul att ni kunde komma. Välkomna. Jag heter Frida. Det här är min lägenhet. Har ni vaknat någon gång lite bakis eller helt nyktra och bara känt att varför gjorde jag så där för? Gud, varför sa jag så där? Vad dumt. Vad ska folk tro om mig nu? Ha? Eller varför var jag tyst? Varför sa jag ingenting? Varför kom jag inte på något? Eller varför sa jag någonting alls? Varför var jag inte tyst? Mottaget den 15 april 17:45. Frida Dear, du är ju den som har jobbat närmast Sven. Jag lutar just nu åt att han får gå till sommaren. Vill först bara stämma av med dig ifall att jag har fel. Men visst har han väl alltid varit vår trögaste kamel. Litar på ditt omdöme. Annette. Skickat den 15 april 17:51. Hej, vår trögaste kamel. Så sant och roligt sagt. Ja, mer än som svensk kollega har jag känt mig som hans vakt. Svens idé om teamwork, det verkar ju vara att bara glida. Så här, som så ofta förr, står du och jag på samma sida. Honom är vi bättre utan. Frida. Mottaget den 15 april 18:03. Frida, denna fula medlöpardemonstration tror jag minsann att du kan ha sänt till fel person. Trots att jag sörjer att bli av med provanställningen är jag jävligt glad att slippa se ditt falska face igen. Hoppas du får cancer. Sven. Ja, där kände jag skuld och skam. Ja. Inte så snällt. Pinsamt också att skicka till fel person, eller hur? Men det är väl lika pinsamt som att säga att jag hatar barn. Faktiskt. En lördags förmiddag på Hemköp. Föräldrar och barn och så jag. De grälar på alla håll runt mig. Om bilar, om mjölk, choklad. En pojke får nej på marshmallows. Och han säger att då vill han dö. Och bara en kassa är öppen. Så jag kan inte byta kö. Jag tål inte barn att de känner något jämt. Att de tjafsar om saker man redan bestämt. Deras fejkade tårar och tillgjorda skämt är som naglar som rispar min hjärna. De skulle förbjudas imorgon om jag kunde ordna det. Först på offentliga platser
och sen överallt annars med. Ja, först på offentliga platser och sen överallt annars med. Men om jag drar upp det här traumat någon gång med en barnlös vän, ja då låtsas jag klaga på stöket och på skriken och oljuden. När sanningen är jag störs mindre av fylltjafs och pansarskott än jag störs av en unge som gnäller om aldrig så snällt som smått. Jag tål inte barn att de känner något jämt, att de tjafsar om saker man redan bestämt. Deras fejkade tårar och tillgjorda skämt är som naglar som rispar min hjärna. De skulle förbjudas imorgon om jag kunde ordna det. Först på offentliga platser och sen överallt annars med. Ja, först på offentliga platser och sen överallt annars med. Ni invänder kanske logiken att bli det som jag har begärt. Dog människan ut och det stämmer, men se det kan det kanske vara värt. Ja, jag tål inte barn att de känner något jämt, att de tjafsar om saker man redan bestämt. Deras fejkade tårar och tillgjorda skämt är som naglar som rispar min hjärna. Ja, de skulle förbjudas imorgon om jag kunde ordna det. Först på offentliga platser och sen överallt annars med. Ja, först på offentliga platser och sen överallt annars med. Ja, men det är väl inte att skämmas för att man hatar barn? Eller hur, Magnus? Ja, känner du så, så är det. Jag tycker inte som du i det här fallet. Ja, det här är Magnus förresten, min gitarrist. Alltså jag har haft anledning att fundera och tänka ganska mycket på det med skuld och skam. Så jag har läst på lite grann. Och skuld, det handlar om vad man gör. Och skam, det handlar om vad man är. Och jag känner skuld för att, ja, när jag äter så mycket lösgodis till exempel. Och jag känner skuld för att jag... ja, men jag kör dieselbil när jag egentligen borde köra kanske etanolbil eller... ja, eller en hybrid eller någonting. En hybrid, kanske. Ja. Egentligen, kanske. Och jag... och jag känner skuld för att inte hälsa på farmor tillräckligt ofta. Nu är det ju... nu är det liksom för sent. Ja, sen känner jag skuld för att jag köpte den här vattenkokaren för 79 spänn. Alltså fattar ni, 79 spänn. Någon måste ju ha jobbat väldigt, väldigt, väldigt billigt. Men skuld kan vara en väldigt bra känsla också. För att skuld gör att man ångrar sig och man vill säga förlåt. Och man vill göra om och göra rätt. Så nästa gång kommer jag köpa en vattenkokare som är miljövänlig i trä. Eller ja, det de har fått betalt. De som har gjort den här. Så kanske jag köper en biogas, etanol. Ja, hybrid. Ja. Hybrid. För skuld känner man alltså när man har gjort någonting som man känner att man egentligen borde ha gjort annorlunda. Så skuld är egentligen en bra känsla. Lite obehaglig, men bra. Det sägs också att frånvaro av skuld och skam det skulle vara skadligt för samhället. Så det är väl bra för samhället då, att vi känner skuld och skam. Vill du ha? Nej, det är bra, tack. Det är bra. Någon annan? Nej. Skam däremot, det,
handlar mer om bilden man har av sig själv. Skam är känslan av att man är fel. Och rent evolutionärt så, gud vad det ser ut här. Rent evolutionärt så har ju skammen säkert haft, eller har ett syfte. Jag har läst att skam handlar om att vi ska lära oss att passa in i olika sociala sammanhang. Alltså att vi ska anpassa oss och fungera i olika sociala grupper. Så skam är också väldigt bra egentligen. Men om jag till exempel känner att du gillar inte mig, du vill inte ha kontakt med mig. Då kan jag känna att jag är fel och jag får inte finnas. Och då kan jag reagera med att jag isolerar mig kanske. Eller så blir jag våldsam och aggressiv och vill slå bort skammen. Okej, jag kände bara lite skam. Så det finns de som isolerar sig och så finns det de som slåss. Och finns det de som inte vill slå andra utan som slår sig själv för att de känner skam. Man skär sig eller så. Så skam är en ganska hemsk känsla. Kan vara. Men som sagt, den var ju också positiv då. Ångest däremot. Ångest är en form av försvarsmekanism. Ett överlevnadskit som vi har fått med oss. Så att ångesten gör att vi känner att vi vill fly eller att vi vill fäkta. Så Magnus, om du är ute och går i skogen och det kommer en björn eller en arg svan, då drar du, eller hur? Absolut. Ja. Det är ångest. Så, och då, i ett sånt sammanhang så är det ju rationellt och konstruktivt av dig, Magnus, att du flyr istället för att fäkta med björnen. För att, jag vet inte hur det är med dig, men det kanske inte du skulle vinna, eller? Nej, jag tror inte att jag skulle göra det. Nej. Det är bra. Men sen finns det tillfällen när det inte finns en lika konstruktiv eller liksom inte en lika reell fara. Och då är det kanske inte lika konstruktivt att man flyr. Alltså jag får ångest av killar. Ja. Och då tänker jag så här, att om jag flyr i god tid innan de hinner dumpa en, då blir man ju inte sårad. Det är väldigt effektivt. Man blir inte sårad. Men man blir ganska ensam. Jag har strips i munnen. Jag sover med det då. Undrar ju ni, finns det tillfällen när man eller kan man ju fråga sig, finns det tillfällen när man känner skuld och skam och ångest och det här på en och samma gång? Det finns det såklart. Liv och jag var vänner fast vi var som dag och natt. Hon var den som pratade, jag var den som bara satt. Hon var den man mindes, jag var den man knappt såg. Hon blev bjuden överallt och jag fick hänga på. Hon läste sos, jag litet A. Men vi åt lunch tillsammans nästan varje dag. Jag berättade vad jag läste, skvallra om något band. Vi var lika spännande i alla fall just då på Tumanhand. Allting vändes upp och ner en blöt novemberkväll. Libe kände att hon provat skriva en novell. Hon frågade om jag som hennes mest belästa vän kunde offra någon timme på att läsa den. Och säga ärligt, om det fanns någon mening med att skicka in den någonstans. Självklart, sa jag. Tack, sa hon. Och redan nästa dag så fick jag en illröd mapp att ta med hem. Vad intressant, sa jag. Vi var som natt och dag. Jag som natt och dag. Jag sågs in på några sidor, visste redan innan den var slut att detta skulle bli årets debut. Och jag lovade det var just för att berätta det som jag föreslog vi skulle ses på ett café. Men när vi satt där in till varandra så var det som om all min storsinthet försvann. Ja, sa jag. Alltså novellformen, den är svår. Det blev tyst en halv minut och sen sa hon. Okay. Jag förstår.
När vi kommit ut på Hagatorg så slängde hon den röda mappen i en papperskorg. Sen skrattade hon och tackade för min ärlighet. Du är allt en riktig vän, jag svarade, jag vet. Vi var som natt och dag. Ja, som natt och dag. Ändå tror jag något förstördes i och med det där. På veckorna som kom så gled vi mer och mer isär. Det är länge sedan, nu är det knappt jag fattar att Liv och jag var vänner fast vi var som dag och natt. Jag tänkte en del på det med Liv. Alltså tänk om jag var den som krossade hennes ström. Alltså bara för att jag var avundsjuk och önskade att det var jag som hade skrivit den novellen istället. Alltså tänk om hon hade kunnat vara en ny Lisa Marklund eller Camilla Läckberg nu. Och så är hon inte det. På grund av mig. Ja, jag känner fortfarande skuld och skam för det. Jag önskar att jag hade sagt som det var istället. Det var bland det bästa som jag hade läst. Min väska var full med jobb och jag stressade i porten. Precis efter mig kom en kvinna in med sin son. Kanske 5 år gammal och snorig med blöt överallt och en pulka. Och jag minns att jag tänkte, hur kan någon vilja ha barn? Jag såg ingenting, jag såg ingenting. Kanske jag såg något men jag är inte säker. Jag såg ingenting, jag såg ingenting. Det var nog ingenting att se. Jag bor på översta våningen, de bor på första. När jag låser upp dörren så hör jag hur pojken ger upp. Han sätter sig ner mitt i trappan och grinar och tjurar. Och mamma blir arg och hon skriker och... Jag såg ingenting, jag såg ingenting. Jag hade så mycket och jag är inte säker. Jag såg ingenting, jag såg ingenting. Det var nog ingenting att se. Ja, det kände jag. Skam. Och skuld. För att jag inte sa någonting. Visst är det... Kostar det med skuld och skam, hörni, eller hur? Att ibland så säger man saker som man inte borde ha sagt. Som Liv
Ja, hon med novellerna förut. Eller hur? Och ibland så säger man ingenting när man borde ha sagt något. Som med mamman där. Varför sa jag ingenting? Man kan också få andra att känna skam. Jag antar att det är så det funkar med mobbing. Att någon börjar kalla någon annan för ful och fet och tjock eller äcklig eller hora eller vad det kan vara. Så hakar kanske andra på. Så känner den som är utsatt att han eller hon är fel och får inte finnas. Känner skam. Samma sak som finns ju de som skuld och skam belägger våldtäktsoffer istället för gärningsmannen. Att man, ja men hörru du, lilla vän, om du går med sådär kort kjol, ja, då får du faktiskt skylla dig själv. Det är så många sammanhang kanske när man har känt skam för att någon annan har gjort någonting mot en. Som när någon har dumpat en kanske. Det handlade inte om dig, sa han. Du är en sån övergrym tjej, sa han. Men Valborg, du vet, sol och öl hela dagen. Vid femtiden var jag helt enkelt fördragen och sugen för att säga nej, sa han. Hur i helvete tänkte jag, sa han. Vi två som har haft det så bra, sa han. Alla möbler vi köpt, all backgammon vi spelat, all tv vi sett, allt det liv som vi delat. Jag sabbade allt på en dag, sa han. Jag kan bara säga förlåt, sa han. För hur jag har burit mig åt, sa han. Att svika dig så, att gå in och förstöra vår grej hade jag aldrig drömt om att göra. Hon gjorde mig bara så kåt. Försökte vara oberörd, men blev till slut ändå förförd. Klart. Ja. Hon tryckte sig emot mig, hon höll mig i håret, hon smekte mig sinnessjukt skönt över låret. Du fattar ju själv, jag var körd. Det handlade inte om dig. Det var bara en dum fyllegrej. Som ett gråtande pucko satt jag och beklaga att min killes liv var en spännande saga som inte handlade om mig längre. Nej. Ska vi ta och prata lite om existentiell ångest en stund? Det blir kul. Så ångest och oro, det tillhör ju själva livet. Ja. Själv känner jag ångest för alla val jag har gjort som kanske var helt fel. Så jag pluggade litteraturvetenskap. Det kanske inte var meningen. Jag kanske skulle ha blivit veterinär. Och så har jag ångest för alla val som jag ska göra som kan bli fel. När jag tänker att jag kanske borde bo i Paris och jobba som veterinär där.
Eller så borde jag kanske... ja... plugga till något helt annat. Bara fortsätta plugga resten av livet. Och så borde jag kanske skaffa barn. Men om jag ska hinna och liksom byta karriär och plugga till något annat och bli veterinär och bo i Paris och allt det, då måste jag typ börja föda snart. Och om jag ska börja föda snart, ja, då måste jag ju först ha en man och göra barn med. Och det får inte vara vilken man som helst, utan det måste vara en man som är bra pappamaterial, eller hur? Ja, en sån hittar man inte på en kvart. Ja. Men om jag skulle hitta en man, en bra man som är bra pappamaterial, och så gör vi barn och barnen växer upp och det blir bra och sådär, och då måste jag vara en bra mamma. Och jag hatar ju barn. Ja, det är ingen bra början. Men om jag skulle bli en bra mamma, jag blir en bra mamma, vi bor i Paris. Mannen är en bra man, bra pappamaterial och allt det här. Ja, dels så ska man ju ansvar då för att de växer upp och inte blir kriminella. Ja, och sen om man nu lyckas med det, då vet man ju, då kommer vi ju dö sen. Ja. Och om man själv vet om att man själv kommer att dö någon gång, då fattar man ju, då kommer ju alla andra också att dö. Det är inte så roligt. Nej, och sen när man... ja, då tänker man ju så här, men tänk om de dör innan man... ja, dels innan man själv har dött, men också innan man har hunnit tala om för dem hur mycket man älskar dem. Och innan man har hunnit säga liksom hur mycket man kommer att sakna dem om de dör. Har du sagt det? De du känner? Ja, tror jag. Ja, det är bra. Och sen tänker man då, vad håller man på med? Liksom? Vad är det vi gör egentligen om man ändå tänker på döden? Då börjar man fundera på vad det är vi gör också. Eller jag gör det i alla fall. Så tänker man, är det här nödvändigt? Det man gör liksom. Så det känns som att man fokuserar på så mycket på att göra grejer, att man ska jobba och det ska resa och tävla triathlon och byta karriär och sådär. Så som... och då man fokuserar mycket på tillväxt också, tycker jag. Föda barn och höja BNP. Ja. Men existentiell ångest är också bra. För att det gör ju att man, är man ung så kanske man tar tag i sitt liv och flyttar hemifrån. Så. Och är man äldre, då kanske man ja, byter karriär. Eller flyttar ut till torp på landet eller så. Eller flyttar till Paris. Det var bara jag som visste att min farmor ville bli författare innan hon gifte sig med farfar. Men att barn och hushållssysslor kom emellan kombinerat med en inledd rädsla för att vara eljest. Så hon peppade mig istället till den grad att när hon dog så fick jag ärva 100 000 på ett villkor. Dessa pengar skulle köpa mig ett friår för att skriva, att förverkliga den dröm vi båda delat. Då var jag 23 år, hade just tagit examen, möjligheten kändes nästan löjligt läglig. Slog mig ner framför min dator, drog ur mitt telefonjack och väntade på att få börja skriva.
Så förflöt ett halvår utan att en stavelse blev skriven. Däremot tog jag 86% i ärter. Jag fick kännarblick för YouTube-klipp och eftermiddags-tv. Och jag tjänar 15 Angry Birds-medaljer. Mamma frågar ofta hur det gick. Jag sa att det just nu var svårt att prata. Det var ett känsligt skede. Och jag trodde på det själv, det var det värsta. Trodde hela tiden att mitt omedvetna gick för högtryck. Efter 8 månader så unnar jag mig ledigt. Det kan vara nog så viktigt för processen. Sen for jag iväg på researchresa några glada veckor i Vietnam och några veckor till i Malmö. När en månad återstod av året blev jag stel av ångest och kom bokstavligen inte upp ur sängen. Någon gång om dagen tvingade jag mig loss och gick på toa. Och på väg tillbaka tog jag något i kylen. Sista veckan slog det över i ett maniskt skrivartillstånd. Jag skrev utan att äta eller sova. Fick till sist ihop ett 80-sidigt manus som jag skickade till 25 förlag som inte ville ha det. För min farmor fanns så många hinder, för mig fanns inga. Eller snarare, jag själv var enda hindret. Att jag var för lat och dum, för bortskämd och för obegåvad. För att göra något meningsfullt av livet. Att jag var för lat och dum, för bortskämd och för obegåvad. För att göra något meningsfullt av livet. Det var de 100 000. Nu har vi kommit fram till slutet på den här föreställningen. Och den allra sista sången. Som handlar om mitt första möte med skuld och skam och ångest. Och jag tänker så här, Magnus, yep. Att vi skiter i den låten. Men. För jag tycker inte om den, så jag tänker att, fast det går ju ändå inte, för nu har ju ändå manusförfattaren tagit sig hit och allting. Precis. Nej. Jo, men vi kör. Jag andas bara dricka lite. Den här blir stark och god. Okej, då kör vi, Magnus, då kör vi. Okej. Då kör vi. Okej. Då kör vi. Då kör vi. Mm. Ja. Då kör vi. Okej, då vi kör. Nej! Ja, men du, jag har en buss jag måste passa. Vi kör nu. Går vi en senare buss? Ja. Okay. Nu kör vi. Okej. Okay. Nu kör vi. En vinterkväll på vårterminen i åttan var jag på mitt livs första fest. Jag hade köpt klackskor och mörkgrön mascara och kände mig vuxen och bäst. Linn öppnade och sa, hej vad kul att du kom. Ville du ha en drink? För jag har snott lite rom. I köket satt Sara och gänget från klassen. Ikväll fick jag vara med dem. Det pirrar i magen av glädje och spänning och känsla av samhörighet.
Jag pratar och fnittrar, var med överallt. Jag får runt som en lycklig raket. Nej, ärligt, han är både finnig och ful, men duger i krig. Jag behöver ett strul. Den här kvällen kommer jag minnas för alltid. Jag älskar er, visst har vi kul. Oh. Och bäst jag höll på så kom Linn fram till mig. Hon tog mig i handen och viskade hej. Ville du hänga med en sekund ut i hallen? Jag måste få säga en grej. Jag sa om du ska fråga chans åt Karl Johan, då svarar jag troligtvis ja. Men nog tycker jag att han själv kunde våga. Hon skakade på huvudet och sa: förlåt för det här, men du kan väl förstå, det är jävla jobbigt som du håller på. Du sabbar ju festen för alla oss andra. Nu måste jag be dig att gå. Jag pulsade till bussen och halsduken frös till en skorpa av tårar och snor. Jag bröt dina klack och haltade vidare, spotta och huttra och snor. Jag skiter i dem, vem behöver en vän? De kan ha sin skitfest, för jag skiter i den. Det var lika bra att det hände det här. Det ska aldrig och hända igen. Ja, vågar du komma fram? Och manusförfattaren som är här, all the way from Uppsala. Hej.